Skål! Hej allihopa och välkomna till en ny video. Den här videon är i ett reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Jag älskar att handla på Lyko, jag handlar allt där. Hudvård, hårvård, smink, allt som jag kan tänkas behöva. Och idag tillsammans med Lyko så ska jag sminka en full face makeup med märket Essence. Och nej, men det ska bli så kul. Jag har allt ifrån primer till ögonskugga så att vi ska få en full face makeup. Jag tror heller inte någon har missat att det snart är dags för det årliga Black Friday. Och självklart så kommer Lyko ha massor utav fina erbjudanden och kampanjer som kommer gälla fram till den 29 november. Så himla kul. Men jag tänker att vi ska köra igång. Jag har som sagt i princip allt, eller jag har nog allt man kan tänkas behöva för att göra en full face makeup. Men först och främst, jag behöver sätta upp mitt hår. Och det gör jag alltid innan jag ska sminka mig. Jag hoppas att ljuset är helt okej. Gud, jag måste nästan sätta bort den för öronen så, för annars kommer jag inte höra vad jag själv säger. Nej, så. Sådär. Ja, men jag hoppas att det är helt okej ljus i alla fall. Jag sitter i dagsljus så att det kan variera och skifta lite. Men jag tänker att vi kör igång på en gång. Jag har borstar och massor utav prylar här framför mig som vi kan behöva. Jag har faktiskt inte beställt några borstar för att jag har dem jag har helt enkelt. Och först ut så har vi en primer. Detta är Prime Plus Studio Hydrating Skin Refreshing Primer ifrån Essence då. Allting som jag kommer visa upp nu är ifrån Essence och jag kommer skriva priserna här för att det är väldigt bra priser på Essence som sagt. Och jag tänker väl att vi börjar med den här. Jag har haft någon primer innan ifrån Essence, men det var ganska länge sedan nu. Man hatar ju inte att återfukta huden nu när det är kallt ute. Ser ni vad röd jag blir så fort jag tar i mitt ansikte typ? Men det brukar alltid lägga sig ganska fort. Så. Jag tror faktiskt nästan att jag måste ta av mig min varma tröja här med. För att jag håller på att svettas ihjäl redan. Då så. Primern har fått sjunka in. Nu så ska vi gå över till foundation. Och där har jag valt Pretty Natural Hydrating Foundation i färgen 050 Natural Champagne. Jag tycker alltid det är så himla svårt att hitta en foundation som faktiskt matchar när man bara kollar på nätet. Men jag hoppas att den här ska vara fin och matcha bra. Jag har min beauty blender här som är fuktad. Ska vi se här. Dessvärre så ingår inte Essence i Lykos kampanjer som kommer pågå under Black Friday. Men de har ju som sagt så himla mycket andra trevliga märken som faktiskt kommer ingå. Och det är redan super bra priser på Essence. Men gud, den här matchade väl jättebra. Oh. Wow. Men shit, den här matchade verkligen perfekt, ser ni? Kul! Den är väldigt täckande med. Det är nästan så att jag kan bara ha den under mina ögon och ingen concealer. Wow, wow, wow. Vi tar lite till. Så, jag zoomar in lite så att ni får se hur den ser ut. Kolla vad fin den är. Wow! Gud vad kul. Och jag applicerar alltid foundation med en beauty blender. Jag tycker alltid att det blir finast resultat då. Jag får nästan ta bort mitt hårband lite nu när jag ska lägga här uppe för den åker iväg. Alltså hur fin.
Och den här fanns i så många fina färger. Det är inte alltid som jag brukar använda flytande foundation. Det är faktiskt ganska sällan. Men det kan ju vara kul om man typ ska iväg eller så. Och ha någonting som ändå är lite mer täckande än det man brukar ha till vardags. Men det här känns superbra. Så himla fin. Jag tror det blir bra ungefär så. Jag har inte jättemycket mer som behöver täckas eller så i ansiktet. Men jag funderar på om jag ska sätta upp det här hårbandet så länge så att mitt hår håller sig borta lite. För den andra bara åker ner i mitt ansikte. Men ja, foundationen är på. Och vi ska nu applicera concealer. Där har jag Camouflage Plus Healthy Glow Concealer. Den är waterproof and vitaminkomplex i. Ska vi se vilken färg jag har i den här? Det var en bra fråga. Jag har light ivory i den här. Oj, får vi hälla upp lite mer. Ja, så vi tar väl lite under ögonen. Jag hoppas att den här färgen är bra också. Ja. Det ser de väl ut att vara. Ja, den kanske var lite för ljus för mig. Men vi får försöka jobba in den så att det ändå ser, så att det ser bra ut. Ja, som ni ser, den här var lite väl för ljus för mig. Men, det går säkert att lösa på något sätt. Jag tar väl lite mindre under det här ögat då, tänker jag. Så att inte det blir lika ljust. Ja, men det är så svårt att veta hur ljust det faktiskt är. Jag tänker att jag tar lite av foundationen också och kanske går in lite med den. Så att det inte blir så här ljust. Jag hade ju nästan faktiskt bara kunnat använda min foundation under ögonen. För den var ju otroligt täckande. Men då vet jag det till nästa gång. Så där ungefär. Vi får jobba upp det lite sen så jag får tillbaka lite färg med bronzer. Men yes. Då tänker jag att vi ska sätta detta under ögonen. Och då har jag ett All About Matte Fixing Loose Powder. Jag har faktiskt haft detta pudret fast i kompakt form för länge sedan. Ska vi se. Jag brukar nästan bara använda löspuder under ögonen. Det är, ja, speciellt nu när det som sagt är lite torrare ute. Då brukar jag inte fixera eller sätta det under eller hela ansiktet med puder. Då känner jag mig lite som en kaka. Det lägger sig väldigt fint. Ska vi se, vi vrider på min spegel här så jag ser. Wow. Ser mycket bra ut. Ja, nu har jag satt det under ögonen. Då tänker jag faktiskt att jag ska gå in med lite mist nu för att återfukta huden. Och då har jag en Hydrating Glow Multi-Use Spray som innehåller kokosvatten var det, ja, precis. Hoppas att den doftar lite kokos, jag tycker det är så himla gott. Ska man kanske skaka den först? Yes. Vi kör. Den doftar absolut kokos. Gud vad trevligt. Vi tar lite till. Den doftar typ som... Det är någonting jag har som doftar så här. Jag kan inte riktigt sätta ord på vad det är just nu, men
Så trevlig. Nu så tänker jag att vi ska köra på med lite bronzer. Och kan det här vara bronzern? Eller är det här paletten? Det var paletten. Oj, vad tycker den liten gullig. Jag trodde den var större. Men så fina färger. Vi ska prata mer om dem sen. När vi ska försöka oss på med lite ögonskugga. Ska vi se, här har vi bronzern. Den här har jag också haft innan. Alltså det är så himla kul. För att jag har använt Essence i så många år. Innan det typ blev populärt eller vad man ska säga. Och innan det började finnas på svenska marknaden. Jag tror inte jag har sett någon annan sida i Sverige som har Essence förutom Lyko. Men det är så himla kul för att vi har till Tyskland ganska mycket, jag, mamma och pappa. Och det, eftersom att Essence är tyskt så är ju det typ som, alltså vad ska man säga. Man går in i en matbutik och så finns typ Maybelline på, i vissa butiker. Fattar ni vad jag menar? Eller om man går in i en butik som, ja men förstår ni. Det är så här, det finns överallt i vilken butik man än går in i Tyskland så finns Essence. Så det är väldigt kul att jag har kommit till Sverige nu. Och att man kan beställa det på svenska sidor. Men nu så ska vi köra på med lite bronzer och då har jag Sun Club Natural Glow Bronzing Powder. Och jag tar min F10 ifrån Kaja tänker jag. Det var länge sedan, jag tror det var den här jag hade. Jag har i alla fall haft en bronzer därifrån innan men den var nog lite större. Alltså är de här irriterande kanske? Det var lite skönare att ha dem i alla fall nu när jag sminkade mig. Mitt partydiadem. Men det ser väl bra ut. Jag ser typ inte om det är något skimmer i den. Nu ska jag se här. Nej. Nej, det är det nog inte. För mig spelar det ingen roll. Jag gillar både och när jag sminkar mig. Så där någonting. Tänker jag. Så himla fint verkligen. Alltså, kul. Och sen har vi lite blush. Det här är The Blush. I färgen 30 Breathtaking. Och jag ska nog applicera den. Ja, jag tar den här borsten. Det är Seamless Shaping and Finish ifrån Bare Minerals. Det var ingen skimmer den heller, nej. Oj! Wow! Får vi borsta ut det där lite. Ja, det fixar vi snart. Inget att stressa upp sig för. Där någonting, jag försökte fixa till det lite nu så det blev lite bättre. Men sen så har vi lite gott och blandat här som jag tänker att jag ska visa er. Först ut ska vi börja med att ta, vi kan börja med att visa den här. Det är Super Lash 24 Hours Eyebrow Pomade Pencil i Waterproof. Och den ser ut så här. Så fin. Och sen är det en liten, vad ska man kalla det här? En liten borste eller? Kan man kalla det borste? Ja men det kan man nog göra. Sen har jag köpt en kajalpenna i Inner Eye Brightening Pen. Så trevligt att ta på vattenlinjen ifall man vill pigga upp sig lite. Sen så har vi en Soft and Precise Lip Pencil i färgen 05. Så ser den ut. Så himla fin. Och sen har vi en Long Lasting Eye Pencil i Hot Chocolate. Jag tänker att jag ska bli bra på att göra eyeliner. Nu är det sån här suddad eyeliner som typ alla hade.
Sen köpte jag faktiskt en i grön också, för att jag tycker att det är så snyggt när man ser ett, ja men typ suddar ut den så det blir lite grön och sånt där. Det är absolut ingenting som jag är proffs på än, utan det krävs övning. Sen så har vi även ett läppglans, ett genomskinligt läppglans, Juicy Bomb. Och jag tänker att det kan vara fint att måla lite läpppenna och sen lägga på genomskinligt läppglans. Sen har vi även Essence Princess Lash Princess i deras vattenfasta mascara. Jag har den här i den lila och alltså den är så himla bra verkligen. Men jag tycker att den lila ibland lägger sig lite på mina ögonlock, för ibland så blir det lite olje på ögonlocken. Därför tänkte jag att vi testar den vattenfasta. Men alltså deras mascaror är så himla bra verkligen. Men jag tänker att vi ska börja med att försöka få till någon check liten ögonlook. Ska vi bara sätta så att det inte kommer creasa så här. Och jag har otroligt svårt för att prata under tiden som jag fixar mina ögon. Så att ni får nog lyssna på lite musik här under tiden. Vi får nog sätta på lite musik alltså, för att jag ska kunna koncentrera mig. Jag är absolut inget proffs på att lägga ögonskugga. Jag tänker att jag ska göra mitt bästa och så får vi se vad vi åstadkommer. Men vi tänker kanske att vi börjar med att lägga lite av den bruna här. Ser ni det? Vänta lite. Av den bruna. Lite i globlinjen och ja, sen kanske jag ska våga mig på det gröna lite här. Vi testar helt enkelt. Jag på att applicera den gröna i mitten där längst upp och den tänker jag ska ta i yttersidan så innan så, nej men längst ut så att ja, det var väldigt länge sedan jag gjorde en mörk ögonsminkning, men vi kör på. Nu så tror jag kanske, ja vilken färg ska vi ta? Ska vi kanske ta den längst ut där och applicera i ytterkanten? Innerkanten, det säger man ju inte. Jag får verkligen inte fram ett ord till vad det heter. Men jag kommer använda Expert Shadow and Liner från Bare Minerals för att trycka fast. Sådär, jag tänker att jag ska fixa mina bryn nu emellanåt. Och då kommer jag använda den här som var Super Last 24 Hours Eyebrow Pomade Waterproof. Jag har en liten penna här och så ska jag bara fylla i dem lite lätt. Brynen är färdiga och jag ska applicera en liten bryngelé. Jag trodde att jag hade beställt en bryngelé, men det hade jag nog inte gjort. Men jag har faktiskt en sen innan från Essence som är från Make Me Brow Eyebrow Gel Mascara i färgen 02 Brownie Brows. Skitbra verkligen. Och kostar som sagt typ ingenting. Där, bryngelén är på och jag funderar på om jag typ ska ge mig på den här gröna eller om jag kanske ska testa den bruna. Jag har liksom tre stycken kvalpennor här att välja på. Lite osäker. Ska vi kanske testa ligga lite med den bruna? Ja, vi testar. Jag har lagt lite fransmarkering nu och jag funderar på om jag ska lägga lite droppskugga, alltså här under ögonen. Men jag vet inte riktigt.
Jag gillar ju typ att inte göra det, för jag tycker det är fint ändå. Men man får ju mer en samman, vad säger man, sammanhållning. Ja, nej, jag kanske hoppar det idag. Men nu har vi ju inte jättemycket kvar. Jag tänker att vi ska köra på med lite till spray. Mm, alltså så härlig. En väldigt behaglig mist, det kommer absolut inte för mycket. Och den är väldigt jämnt fördelad över hela ansiktet. Oj, jag råkar slå i min kind där. Men nu har vi inte så mycket kvar. Jag tänker att jag kanske ska lägga lite läpppenna. Sen ska vi lägga på lite mascara. Så. Och så ska vi lägga på lite läppglans. Men först tänker jag att vi ska lägga på lite mascara. Jag har lash lift, men jag tänker att vi böjer lite till ändå. I've never really been the one who's worried. Här har vi den slutgiltiga looken. Jag är faktiskt väldigt nöjd. Det var väldigt länge sedan jag applicerade ögonskugga som sagt. Så att jag skulle inte säga att den är perfekt. För det var ju som sagt otroligt länge sedan som jag... Alltså jag brukar lägga typ ögonskugga som jag ska gå ut. Men då brukar det inte vara så himla noggrant. Då brukar det vara bara tjoff lite orange typ. Men kul att göra någonting i grönt. Jag är väldigt nöjd. Jag hoppas att ni ändå ser att jag har min bronzer lite så. För att ibland så typ, det behövs ju ganska mycket för att det ska synas på kamera ibland. Och då ser det ut som att man knappt har lagt någon bronzer. Även fast jag ser det här i min spegel liksom. Ja, hoppas ni förstår vad jag menar. Men jag är väldigt nöjd. Jag tycker det ser otroligt bra ut. Och foundationen, så himla fin. Och jag la ju som sagt inget puder. Innan jag la... Jag försöker bara få mitt hår att se helt okej ut med. Jag la som sagt inget puder innan jag la min bronzer. Men det blev inte klabbigt eller någonting. För den typ torkade ändå. Alltså bra, så att man, jag känner att jag inte hade behövt något puder liksom. Men ja, detta var alltså min full face look tillsammans med Lyko. Som sagt, Essence gäller inte under kampanjen. Alltså det kommer inte vara någon rea på Essence. Men de har ju så himla många andra märken Lyko. Och jag kommer skriva all information här nedanför i beskrivningen. Så att ni vet exakt vad som gäller. Men ja, tusen tack för att ni har hängt med mig idag. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då!